Som tidningen kunnat berätta lämnades i mitten av maj en ensam polisman med en stor mobb omkring sig på Koppargården i Landskrona. Trots att han kände sig hotad och drog sitt vapen avvaktade förstärkningen en bit bort. Det var ju en händelse där en patrull råkade illa ut. Och det är ju alltid så att om vi har händelser som sker där poliser då råkar illa ut, så har vi avlastningssamtal med de poliserna. Och det skedde även i detta fallet. Och där var vi rörande överens om att det var rätt beslut som togs under förutsättning, de förutsättningarna som framfördes till arbetsledaren som var ansvarig på plats. Polismannen ingick i Landskrona polisens satsning på en grupp med 4 områdespoliser. En grupp som nu lagts ner. Alltså det lades inte ner på grund av den händelsen. Utan det är ju så att vi har olika strategier, precis som jag sa innan. Vi har olika taktiker och de bygger på olika erfarenhet. Och just nu så är det inte en specifik områdespolisgrupp som är den strategin som vi använder oss av. Men hur tror du de som var inblandade i det här, som nu är anmälda, som är misstänkta i det här. Hur tror du de uppfattar polisen om det är så att polisen bara försvinner och man tar bort de här poliserna? Polisen har inte bara försvunnit. Vi har bedrivit patrullering där ute sedan den här händelsen. Det har varit incidenter, men det har det varit tidigare också innan när områdespoliserna var i tjänst. Så att det här handlar inte om att vi sticker ifrån Koppargården. Utan men just vi är... att det händer precis i samma veva. Men det har inte med vartannat att göra. Alltså Men hur ska du få oss att tro på det? Eller hur? För att det blir ju väldigt besynnerligt att samtidigt som det händer en väldigt dramatisk händelse, det kan man ju inte säga, att det kunde ju ha slutat mycket värre. Nu gick det ju bra. Men och samtidigt så tar man bort den gruppen som jobbar förebyggande där. Det kan ju ingen annan tolka annat än att det hör ihop. Ja, det gör inte det. Det hör inte ihop med något annat. Alltså, områdespoliserna har inte blivit nedlagda. Det har inte tagits bort på grund av händelsen den 14 maj. Och det tycker jag är viktigt. Därför att hela personalen, alltså när det gäller arbetet mot de problemområden som vi har i Landskrona, inklusive Koppargården, arbetar mot det problemet. Och som jag sa tidigare så är samtliga 4 med kvar i yttre tjänst. Så att deras kompetens används ju fortsättningsvis. Jag vet ju att det körs omkring de mopeder och MC och, som du själv säger, och både körs och, alltså, som man inte ska köra och utan hjälm och allt vad det är. Som gör folk oroliga. Men då kan ju inte ni gå in och lagföra någon om de inte kan kliva ur bilen där. Men det finns ju fler sätt att komma åt. Alltså att vi ska jaga MC och moped, det ska vi absolut inte göra. Känner polismannen igen så går det ju att utfärda ett ordningsföreläggande i efterhand. Det måste ju inte vara i det specifika tillfället, alltså att han stoppas, han eller hon. De flesta är ju killar, de som kör där ute. Utan det går ju lagföra ändå.